Sen kan du byta riktning. Bra. Men hur mycket kul de kan ha sånt här då? De ligger i dem. De har det i generna. Så bara byta riktning. Gå på. Hon blir lite upphetsad när det går för långsamt, tror jag. Du är för söl. Är det här mental träning för henne, va? Om. Visst är det kul? Bra, det är bara att gå ur flocken precis som du gjorde. Herregud vad hon skarar om jag skulle få mig. Ja. Stackars får. Hon håller dem så himla tätt emot mig då, hörni. Kan jag prova att stanna henne nu?